Hejsan gott folk och välkomna till Powergamer.se. Mitt namn är Ivan och denna gången ska vi ta oss en liten snabb titt på The Elder Scrolls Legends. Kortspel. Kortspel har blivit väldigt populärt nu senaste tiden, känns det som. Vi har detta, vi har Hearthstone, vi har ju Gwenty, vad det kallas, som kommer från The Witcher-serien. Så kortspel verkar vara någonting som lockar spelare. Jag har spelat en del Hearthstone i början, jag tyckte nu på den senaste tiden. Så att man har ju lite koll, jag ska inte säga att jag är proffs, det är jag långt ifrån, inget proffs här inte. Men man har lite koll på hur man ska spela, hur korten funkar och så. Och vi ska ta oss en liten titt på, som sagt, The Elder Scrolls Legends. Här har vi kortpaketen. Man, som sagt, kan köpa dem här på kortpaketen, man kan köpa dem av in-game-valuta. Gold coins, 100 stycken per paket, eller så kan man köpa för riktiga pengar. Precis som i Hearthstone. Priserna varierar ju. Vi kan nästan ta oss en titt på priserna, tycker jag, innan vi öppnar upp lite paket. Jag har lite paket vi ska öppna upp nämligen. Då har vi packs. Och det här har vi 40 paket för 520 kronor. Eller 60 paket för 749. 2 paket, 33 kronor. 7 paket, 109. Ja, ni ser ju. Ni ser ju. Och så kan man liksom köpa ett paket för 100 gold coins. Som man tjänar ihop genom att spela mycket, helt enkelt. När du vinner ett game, när du förlorar ett game, vet jag inte om jag har förlorat ärligt talat än. Men när du väl vinner så får du en liten slant med coins. Men det tar tid, så de vill ju att man ska köpa liksom för riktig valuta. Men vi ska öppna upp lite packs, så ska vi se liksom hur ser det ut, vad är det vi har att se fram emot. Så att vi kör, så ser vi väldigt mycket animationer. Och precis som i Hearthstone så finns det olika grader på korten, vis legendary och liknande, bara de kallas lite annorlunda här. Det ser det ganska enkelt att förstå hur korten funkar. Vi har till exempel Rapid Shoot, förlåt. Deal one damage to creature if it survives, draw a card. Men det är ganska äldre, kostar en mana. Det är inte mana utan det är en av deras egna. Charge. Vi öppnar en till. De här läggs som sagt i samlingen. Men liksom, vi samlar ihop allting ganska logiskt. Så att du bygger dina egna lekar. Precis som i de andra kortspelen. När vi väl spelar sen så är det lite annorlunda. Vi ska kolla på det alldeles strax. Jag måste säga att korten, alltså själva, vad ska man säga, designen på korten, om ni ser hur de ser ut, det är väldigt snyggt alltså. Jag gillar det. Det ser väldigt bra ut. Men man kan inte klaga på lite grafikmässigt. Det finns inte så mycket grafik i det kanske. Men jag menar, detaljerna på korten tycker jag är, ja, de är riktigt bra. Alltså, jag är väldigt imponerad. Det är väldigt snyggt gjort. Det finns en story i det hela. Man har en liten story som man tar sig igenom. Och i början av spelet så måste man ta sig igenom en del av storyn, tyvärr. Jag vet inte om det är tyvärr. Men man måste göra det för att liksom komma in i spelet. Man måste låsa upp innan man får själva menyn. Så ser ni att det, liksom, det är bara öppna kort precis som i de andra spelen. Man öppnar upp korten, man ser vad man får. Man planerar sitt byggande efter det. Jävligt coola kort faktiskt, måste jag säga. Jag är imponerad. Jag är impad. Jag är ingen, som sagt, ingen proffs på det här. Man har ett levelsystem också. Man har ju sin karaktär. Man kan levela upp den till olika levelar. Man kan ha olika titles på sin gubbe. Jag är the smart. Jag är den smarta. Jag valde det. Jag vet inte varför. Vad roligt. Det var roligt, tyckte jag. Daily quests har man. Det är väldigt mycket likt. Alltså, har man spelat Hearthstone så känner man sig väldigt mycket. Men vi ska inte jämföra detta med Hearthstone, utan det här får liksom vara ett spel för sig. Så att vi kan även kolla lite på hur många kort. 65 kort har jag just nu. Så har man new deck och så liksom drar man in korten. Precis som vi är vana vid. Snyggt, lätta menyer, lätt att komma in. Som ni ser, Solo Arena och Versus Arena är låst för mig just nu. Därför att jag måste komma en bit in i storyn. Jag vet inte om man måste avsluta storyn helt. Eller om det räcker att man liksom gör en viss del eller kommer upp till en viss level. Jag har inte... After Chapter 14 som ni ser där. Och här har vi...
ja, man måste klara en solarena för att öppna versus arena. Så det är lite måsten, vilket jag tycker ärligt talat, jag tycker inte om det. Jag tycker inte om det, man måste liksom spela igen challenge. I love a good storm. Makes the seafaring life interesting. How about pirates? No, they're right bastards. Treat an honest smuggler like a common merchant. There's no honor among scoundrels. Det är piratfight som gäller. Här väljer man vilken deck man vill spela. Jag har just nu, jag har faktiskt inte byggt någon egen. Jag ska inte ljuga. Jag har inte byggt någon egen, jag har tagit den som man får till. Oj. Och den funkar ju. Så jag tänkte, vi kör. Det viktigaste är att ni ska få se hur spelet är. Om jag vinner eller förlorar, det är ju egentligen skitsamma. Utan ni får se liksom hur det är. Här har vi spelplanen. Och spelplanen är uppdelad. You start the game with a ring of magicka. Select it when you want to use it for a temporary magicka boost. I stole this cargo fair and square. Let's send these dishonorable thieves into the brine. Som sagt, vi ska välja vilka kort vi ska börja med. Vi börjar med alla de här, det ser jättebra ut. Här ser ni den blåa linjen. Så själva spelplanen är uppdelad. Men kan ni hålla tyst någon gång? Ja, okej, okay, du är jätteduktig. Du är så duktig, så. Spelplanen sagt är uppdelad. Så man har liksom höger sida och vänster sida som man spelar på. Så de korten som jag spelar på den sidan kan endast attackera deras kort på respektive sida. Och så tvärtom. Det blir lite mer taktiskt, ärligt talat. Jag trodde att det skulle vara bökigt och jobbigt. Men det blir mer taktik, att du kan liksom lägga ut kort där och om hon har många kort på. Alltså, ni fattar. Det är ganska logiskt sett bra. Annars kanske bökigt för vissa. Man har inte mana här, utan man har magika. En magika, två magika. Det är istället för mana. Många cards jag har i min deck. Och sen om jag helt enkelt vill discarda någonting. Så att vi kör, så får vi väl se. Oj, nu gjorde jag jätte. Nu gjorde jag jätte. Ja, men jag skulle bara se om det funkar. Jag gjorde det. Det där var ett jättefail. Jag trodde att han skulle attackera. Okej, hon tyckte inte om mig. Inte det minsta. Jag har två. Om vi... Guard är... De måste attackera den först. Det är som taunt. De måste attackera först guard innan man kan attackera mig eller någon annan gubbe på just den sidan. Men vi gör så här. Hon kommer blåsa dit och det är min tur. Och så slår jag henne och så dör jag henne. Färdigt! Jättebra. Nu är den här ringen ny för mig. Jag har inte sett den tidigare. Det är också en grej. När man förlorar fem... Oj. När man förlorar fem i HP så drar man ett nytt kort varje gång. Vilket är bra. Nu hoppas jag att hon stannar kvar där. Annars blir jag jävligt arg. Så där. Då ska vi se. Den här är ny för mig. Om vi tar den. Ja, men det ska inte vara fel. En stor rackare, vet du. Det är ganska avslappnat. Det finns även till om du spelar på telefon eller på surfplatta. Så den möjligheten finns. Det är gratis, om att det är helt ute. Jag kan göra lite mer för mig att det är gratis. Dåligt om mig att inte jag har kollat upp det. Jag vet. Men det skulle vara dumt att det är, som sagt, det är korten som kostar. Vilket är lite taskigt. Men så är det.
Vi ska förinta den här piraten om det ska vara så tvungen att attackera den. Like you. Den tog ingen skada. En prophecy exempel, också nytt för mig. Ska vi se. After the sorcery ward is broken, double his power. Okej, först och främst. It shall be so. Ska vi se. Hej då. Not in my city. Försöka få ner fienden så fort som möjligt. Gillar man kortspel så jag kan nästan säga att man kommer gilla detta också faktiskt. Det är ganska, man kommer lätt in i det. Jag är annars ingen bra, alltså jag är inte bra på såna här spel. Men jag har ändå roligt, det är liksom, vad ska man säga, underhållande. Oj, oj, oj. Take on my clan, you take on me. Not in my city. Men vadå Pride? Jaha, okej. Okay. Sen är bara, okej. Så prophecy är 3 HP kvar. Kom igen! En jävla attack till så att hon kommer rensa mot ditt här nu. Hon kommer ta bort alla dina kort. I used to be an adventurer. I knew it! I used to be an adventurer like you. Ja, men lägg av. Du kan inte hålla på att attackera mig så hela tiden. Det fattar vi vem som helst. Ska vi se. Destroy an enemy support. I'll bend the wall. Nu hoppas jag att den flyger dit. Annars är jag jättekörd. Alltså jag behöver göra 3 HP i skada. Oj, nu vinner hon. Upsi daisy. Det var inte planerat. My bad. Men någon gång ska ju vara den första man förlorar också. Eller hur? Man måste ju förlora med. Om man får en rematch ganska så snabbt. Det finns lite nya lekar här. Man kan skapa egna lekar, såklart. Och en rematch får man, som ni ser, ganska så omgående. Vi ger ett försök till. Vi ska nog bara ta det här. I stole this cargo fair and square. Let's send these disarmed. Ja. Ja, nu är nya kort igen. Vi kör. Look alive, men, or this storm will toss you about. The watch is mine. Aj, die, scurvy dog. The forest is my strength and my courage. Jag har inte riktigt koll på vad prophecy är för något. De har inte... Prophecy, you may play this for free when drawn from rune loss. Okej. Ja, men det är ju ganska bra. Ska vi se... Teach you to mess with me. Vi kör på. Jag attackerar direkt. Inget att förlora. Jo, vi har massa att förlora. Ja, men typiskt. Okej, så om hon inte har ett kort i sin lane, det betyder att hon kommer... Hon kommer kunna... Do not test this one. You will lose. Teach you to mess exact. With
lite i taget. Slut! Till... Nähä, de gillar inte mina braiga kort. Bra, vi är på rätt sida. Ska vi se... The forest is my strength and my courage. No trouble at all. Ta bort henne, hon är bara i vägen. Magnus, god of sorcery, be with me. Okej. Teach you to mess with me. Precis, ni ser, jag kan inte attackera den sidan. Teach you to mess with me. Det är lite jobbigt. Vi ska se vilken är guard. Den är guard, den skulle vi kunna slänga på en plus 6. Play Iron Magnus. This day is mine. Det gör vi nog. Det ska vi göra. Ska vi se, den plus 6. Boink. Perfekt. Nu är frågan, ska vi... De här är väldigt låga, så de... Teach you to mess with me. Så fick den en prophecy. Vilken otur jag har. Sådär. Borde vinna det här gamet, tycker jag. En till prophecy. Nu ska den här... Magnus. You've met your match. Ska vi se. The water's alive. Do not test this one. You will lose. Teach you to mess with me. Så där, bra. Fått bort deras guard. De gillar inte mina kort, tydligen. I used to be an adventurer like you. Jag har väldigt mycket kort. Jag skulle behöva den där så jag är ett i skada till alla. Det fick jag inte. It's a good day for battle. Blood on the waters. Sign me up. Teach you to mess with me. No trouble at all. Nu gör vi det, en chansning här. Nu finns risken att vi förlorar. Men det är... Do not test me, knave. I used to be an adventurer like you. Okej. Nu ska vi se. Först och främst ska vi ha den här. För han har ingen guard här uppe nu. Det har han inte. Så den... På den. Mud and mayhem. Så attackerar vi. By my honor. Inte. I will protect the hist. Den ska vi lagt där. Kan man inte flytta? Det kunde man inte. Oj. The hist provides. By my honor. Ett i HP. Ja, vi får se. Do not test me, knave. Nu har jag riktig otur idag.
Det är andra gången jag förlorar nu. Jag har inte förlorat enda gången som sagt innan streamen. Innan vi påbörjar detta. Det här var väldigt... Okej, okay. Men. Ibland måste man tydligen förlora också. Det är sånt i livet. Men gott folk, jag har ni i alla fall en liten snabb titt på The Elder Scrolls Legend. Ett underhållande spel. Kortspel är fördelen att det är väldigt avslappnat, inte så stressigt. Det handlar mycket om planering såklart. Och nu kan anledningen vara att jag förlorat att jag inte byggt en egen lek. Det kanske är dags att bygga sin egna deck. Innan man ger sig på ut på äventyr igen. Kanske, jag vet inte, jag kan ha väldigt fel. Men som sagt, ni ser vi har en hel del kortpaket att öppna upp. Och man får väldigt bra kort här, så om man jämför med det jag hade. Det jag hade var säkert standardkort. Som alla får tillgång till. Så man kanske borde ge den en liten chans att bygga upp en lek. Och ska skita ur den jävla piraten som ställde till det här. Så där gott folk. Så att där har ni en liten snabbtitt, en liten sneak peek. Hur det ser ut att spela The Elder Scrolls Legends. Vill ni spela det? Spela det. Jag skulle nästan rekommendera att man kan testa i alla fall. Tycker man om kortspel, då tycker jag att det är värt att ge det här en liten chans i alla fall. Gott folk, jag hoppas att ni mår toppen. Så får jag tack så mycket för mig. Så ses vi på powergame.se. Mitt namn är Ivan. Så ses vi helt enkelt. Ha det gött. Hej.